Ungefär så här. Saletros ser att Otieno är på språng där borta. Och så är bollen så nära att vara över linjen igen. Men läget för Ajari! Ger 1-1! Herregud. Besara med hörnan. Kortolos nästan där. Och här kommer skottet. Och nu kommer målet! Djokanovic 2-1! Bollen här. Och Sonko avslutar i mål! Dahl. Och här! Inte slut än, här kommer Nanasi. Nanasi har med sig där Rosengren. Rosengren gör sitt första allsvenska mål i karriären. Baggesen har en bra vänsterfot. Här då, Nefati skjuter! Och då kommer reduceringen. I sin allsvenska debut. Jag har snålt att hitta in där, men en ny möjlighet här kanske kommer kanske. Här är bättre läge för Bilal Hussein och den går i mål! Och det är Fesaje som gör sitt första allsvenska mål. Alexander Fesaje. Liggande steg i förspelet i eget straffområde. Sebastian Olsson får till slut undan. Bollen landar hos debutanten Marcus Karlsson som kan avsluta i mål! Det var en debut. Skickar iväg den där bort mot Herman Johansson. Här kommer Nöckvason med avslutet! Och då är det mål för Mjällby! Islänningen Nöckvason med sitt första mål i Allsvenskan. Mer spelad. Rygård, om vi räknar in det här. Och här kan det komma mer ifrån Dabo och Simon Gustafsson. Och Dabo som gör sitt första allsvenska mål. Han är bara 17 år gammal. Pontus Dabo. Framspelad utav... Det är en lätt borta match. Bra boll. Till Majed. Majed i mål! Här då är det Karlstrand. Ut på Marcus Olsson. För lyftningen. Ja, det är riktigt bra! Där har vi 1-0 för Halmstad. Där kommer ledningsmålet. För gästerna. Och det är Kasper Karlsson med sitt allra första allsvenska mål. Och ytterligare chanser, inte lyckats göra mer än ett mål framåt. Om det inte händer någonting här. Erabi! Erabi! I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.